Allt fler journalister byter position och erkänner att de har haft fel. Hur uppfattas detta av journalister som har sagt samma sak i flera år? Med oss för att kommentera detta har vi författaren och journalisten Katarina Janouch. Välkommen till Riks, Katarina Janouch. Tack så mycket. Vi har ju sett en utveckling där flera vänsterjournalister nu vänder om och säger det som du och många andra sagt under en längre tid. Vad är din analys av detta? De kan inte fortsätta ljuga helt enkelt. De kan inte fortsätta ljuga, de kan inte fortsätta mörka. Och jag tror att de också känner sig oroliga för sin egen del, att människor faktiskt är så pass förbannade att de kan känna av konsekvenser. Därför att vi har ju sett tidigare historiskt när det har blivit allt för grov, vad ska man säga, skillnad mellan det som är sant och det som är så att säga propaganda och falsarier, så har ju människor till slut som har drabbats väldigt illa av det här blivit så pass förbannade att det har blivit kännbara konsekvenser för de som är skyldiga till det här. Och vi ska komma ihåg att de här journalisterna som nu vänder om, det är de som har drevat och som har skapat det här helt sinnessjuka debattklimatet som har gjort att människor som har varit systemkritiska och som har ifrågasatt samhällsutvecklingen har blivit rasiststämplade. Det är de som har stoppat en konstruktiv debatt. Och de har också låtit politikerna föra den här skadliga migrationspolitiken. De har tillåtit massinvandringen. Det här är inte vad folket har velat ha, utan i alla opinionsundersökningar så har folket sagt sitt, att vi vill inte ha den här okontrollerade massinvandringen. Vi vill inte ta emot så här många människor som inte bidrar till Sverige och till vårt samhälle. Men de här journalisterna har liksom skyddat makthavarna som har låtit det här pågå. Och nu börjar de bli oroliga och nu måste de erkänna, för verkligheten har hunnit ikapp. Mm. Och jag tycker att det är smärtsamt att se att de fortfarande inte säger vilka det är som har haft rätt. De säger så här, vi har haft fel, men de säger inte vilka som har haft rätt. De ber inte om ursäkt, de tar inte ansvar, utan nu ska alla bara jubla i kör så här. Ja, men det är så fantastiskt, för nu säger de att de har haft fel och då ska liksom allting vara frid och fröjd. Men jag tycker inte alls att det är så enkelt. När du säger i podden Amerikanska nyhetsanalyser att Jens Liljestrand är en mobbare, vill du berätta lite mer om detta? Ja, det här är en person som har suttit på en bred och stor medieplattform där han har gått i attack mot enskilda, bland annat mot mig, och utmålat mig som rasist, som högerextrem, som främlingsfientlig. Han har frågat hur det kommer sig att jag har radikaliserats. Han har suttit på den här plattformen, han har adresserat mig med namn i en rubrik, och det här är ett sätt, alltså det här är en vidrig förföljelse. Så där beter man sig när man mobbar människor. Vi ska komma ihåg att det är människor som har tagit livet av sig. Benny Fredriksson till exempel, som blev förföljd av kvällspressen och falskeligen utpekad och anklagad. Han orkade inte. Och det är många människor som inte orkar. Vi har andra exempel tidigare på sånt här. Så den här typen av medial förföljelse, det är en slags modern häxjakt, där våra medier har blivit ett slags etablissemangsdomstolar, där vi som har varit systemkritiska har dömts i den här informella domstolen, stämplats, för att sen, de har ju ringt runt också till våra uppdragsgivare, ifrågasatt. Och människor blir ju rädda, för de ser ju de här dreven, vad det innebär, så att människor har blivit rädda och skrämda. Folk har fått sparken. Jag har blivit deplattformerad och cancellerad. Mina böcker slutade att ges ut av till exempel Bonnier Carlsen. Mina barnböcker som inte var ett dugg politiska. Jag har inte liksom begått något brott. Nu är jag ju dömd för grov förtal för att jag har kritiserat islamvurmare. Men det är en annan sak. Men jag är inte dömd för något riktigt brott. Åsiktsbrott betraktar inte jag som riktigt brott. Men man har tagit sig friheten att föra den här agendan mot människor som faktiskt har velat Sveriges bästa, vilket jag har velat. Jag har sett att den här samhällsutvecklingen gynnar inte Sverige. Den gynnar varken svenskar eller invandrare. Den gynnar inte vårt samhälle, inte vår ekonomi, inte våra infrastrukturer. Det är ohållbart helt enkelt. Och den här utvecklingen fortsätter. De ställer fortfarande inte makthavarna till svars egentligen, för att massinvandringen fortsätter till Sverige med oförminskad styrka. Det är kaos på Migrationsverket. Polisen är i fritt fall. Rättsväsendet är dysfunktionellt. Det är så mycket som är fel. Och de sitter så här nu och poserar. Ja, ah, jag hade fel. Och sen ska liksom vi bara gå vidare medan de här problemen fortsätter och bara ökar i styrka. Mm. För mig är det en enorm skandal hur skyldiga medierna är
till den här samhällsutvecklingen. Och det måste tas upp mycket, mycket större. Och de här människorna ska stå till svars för vad de har gjort. Ja, för vissa verkar tycka att man bara ska tacka och bocka när de här vänsterjournalisterna ändrar sig. Och att man inte ska peka på till exempel deras tidigare verk. Vad tänker du om detta? Nej, jag tycker att det är helt fel. Jag tänker så här, okej, om det är ett stort problem nu att Sverige befinner sig i någon slags samhällskollaps och så, då tänker jag så här, ja, men laget före jaget. Vi håller ihop nu och vi liksom löser problemen, vi försöker nu stå enade. För jag är inte ute efter att liksom, titta här, vad var det jag sa? Men jag anser att de här människorna, de är ju farliga för Sverige, för att de är ju beredda att göra vad som helst. För att på något sätt kanske vara vänner med sina kläggkompisar, tjäna pengar. De är opportunister och de kommer inte stå lojalt mot Sverige. Jag ser dem som landsförrädare. I mina ögon är de landsförrädare. De har förrått sitt eget fosterland. Och jag brukar säga så här, de är ju värre än utifrån kommande fientliga krafter eller ideologier. För att det här är svenskarna själva som har på något sätt förrått sitt eget land. För mig är det både häpnadsväckande och chockerande. Och de har hånat Sverigevänner. Idag skriver jag om det här med att man borde vara stolt och kalla sig Sverigevän. Inte, det är inget fult att vara Sverigevän. Det är någonting fint. Både svenskar och utlänningar borde kalla sig för det med stolthet om man tycker om Sverige. Men de här människorna, jag tycker att de ska ställas till svars när problemen är utredda. Eller kanske nu, men jag känner liksom vi har inte tid för några tribunaler nu. Därför att Sverige måste bli tillfrisknad från de här dysfunktionella politikerna. Och jag vill också se vad de gör. Det räcker inte med en krönika där man säger, jag hade fel. Så här, jaha, men vad gör du nu då? Kommer du att kräva ansvar av politikerna? Kommer du att ge plats till de partier, till exempel Sverigedemokraterna? Kommer du förstå att det de har sagt har stämt? Kommer du att göra liksom en fullständig rannsakan? Det är ju deras ansvar att göra det. Jag kommer inte att glömma, jag kommer inte att förlåta, men jag är beredd att skjuta det här åt sidan just nu. För jag tycker att vi har viktigare saker att göra än att liksom hålla på och käbbla med de här människorna. Jag känner så här, bra, ni har förstått problemen, hjälp till och lös dem nu. Men en dag kommer ni ändå att få ta ansvar för det ni har gjort. Så tänker jag. Om man har rätt för tidigt i Sverige så verkar det inte som att man får upprättelse. Varför tror du att det är så? Därför att det är för stor prestigeförlust. De faller för hårt och det blir pinsamt. Det är genant för dem att erkänna att de hade fel. Det är pinsamt för dem att erkänna att de har bidragit till de här problemen. De är fyllda av skam och skuld och de är också rädda. Och det förstår jag. Därför att har man haft fel länge och sen liksom bara försöker låtsas som att allting är som det ska. Alltså jag har också haft fel och det har jag fått äta upp. För att jag var ju ute och viftade och tyckte att man brevbärare inte behövde dela ut SDs valsedlar 2013. Men det har jag tagit ansvar för. Jag har gått ut rakt ut och sagt så här, jag gjorde fel, jag missförstod. Jag var själv hjärntvättad av den politiska propagandan och förstod inte bättre och levde i en skyddad verkstad. Jag såg inte de här problemen så tydligt. Men och då får man får göra det. Man får helt enkelt gå ut och ta ansvar för vad man har gjort. Mm. Nu var ju det här var ju för 10 år sedan. Jag får fortfarande äta upp det. Men då får jag bara liksom brösta det. Jag får bara säga så här, jag är inte mer människa. Vi är många som har ändrat uppfattning. Men det är också i takt med att samhället har förändrats. Och då är det så jävla fräckt av sådana som Liljestrand att hålla på att säga att man har radikaliserats. Jag kan bara säga så här, den som då inte har radikaliserats, den måste ju vara sjuk i huvudet som inte har sett vad det som händer. Mm. Naturligtvis så radikaliseras man inte om allting är frid och fröjd, uttomma intet. Och det är det här problemet med människorna har gjort, att de frågar sig inte, vad är det som händer? Varför reagerar vissa människor på det här sättet? Hur har vi kunnat kalla de här människorna för rasister? Det är ju många, många som är skyldiga en fet ursäkt. Mm. Ja, i en intervju i Tjeckien 2017 så pratade du om en rädsla och hur Sverige påverkas av massinvandringen. Och efter den intervjun så startades ett drev mot dig. Vad tänker du om det idag 6 år senare och tror du att samma drev hade startat om du uttalade dig om detta idag? Absolut inte. Idag pratar ju varenda mainstream-människa om det här som att det vore en självklarhet. Men jag ska bara säga att vi som pratade om det här tidigt, jag var ju inte först ut, för det var ju många som pratade innan mig. Men jag var nog någonting som var så pass ovanligt att jag var en känd författare som satt i etablissemangets värme.
Och ändå så sa jag det här väldigt klart och öppet på ett sätt som chockade många, för att jag liksom kokade ner det till ett koncentrat. Fortfarande idag tycker vissa att jag är alldeles för frispråkig, men jag kommer inte hålla tyst. Idag skulle ju ingen lyfta på ögonbrynen, för idag är det liksom mer mainstream att påpeka de här sakerna, även om det fortfarande uppstår ramaskri när det är återvandringståget eller att man tycker att folk ska utvisas eller att man ska ange de så kallade papperslösa, det vill säga illegala migranter, och det blir någon slags, alltså man fortsätter att föra den här konstiga, liksom lite skitnödiga debatten, men det är ändå mycket mer vanligt. Men vi kan ändå se när Carola gick ut och tyckte att man skulle få sjunga Den blomstertid nu kommer och luftade Sverigevänliga åsikter, då fick hon ett drev på sig som chockade henne, tror jag. För hon, jag tror att hon, precis som jag, tänkte att ja, men det är okej att säga det här. Men nej, det var inte det heller, och hon var tvungen att pudla, vilket var synd. Men jag tror inte att drevet hade blivit lika starkt som det blev då 2017. Mm. Och jag hade ju börjat ta upp de här sakerna redan ett år tidigare, och då var det ett litet slöddergate-drev, kan man säga, där jag ansåg att de här gatubarnen var slödder. Man fick inte säga slödder, man fick inte kalla slödder för slödder. Det får man inte göra i Sverige. Mm. Avslutningsvis bara, har du någon gång känt att det inte har varit värt det att ta de här striderna och påhoppen som du har fått göra? Nej, jag tycker det har varit det. Det har varit värt det varje dag i mitt liv. Så är jag stolt över det jag har gjort, och jag tycker att det har varit värt det. Och jag hade troligen hoppat av det här förljugna etablissemanget förr eller senare. Men jag straffade ut mig själv och kanske så... nej, men det var bra, tycker jag. Jag är nöjd med det, och jag är tacksam. Och jag är glad för att jag är i de fria medierna och inte i ljugmedierna. Tack så jättemycket, Katarina Janouch. Ja, tack så mycket.